När en förutsättningslös promenad slutar i att man hittar en park. Ja, en betalpark. 15 spänn per skalle, det kan vi ge. Det är jättefint här. Tom ska visa runt nu så det är... Men det står en gubbe och klipper. Mm. De har en fin parkförvaltning, ja. Och så har de ett skynke som fångar upp allting. Strukturen här är fantastisk. Ja, alltså vilken park. Vilket land. Vilken stad. Tänk att det här finns mitt i stan. Men det verkar vara ett populärt ställe här för romantik. Det är många ungdomar som kommer hit och håller hand och... Man kan man se dem pussas lite grann, men de är väldigt, väldigt försiktiga i Japan med det. Micke har fått 14 skamliga förslag redan. Mm, och han är träd. Jag förstår inte om han menar om han vill hångla med mig eller om han vill gå härifrån. Men något av dem är det. Hångla, tror jag. Jag måste... Ja. Var är vi? Vi är i en park, är vi nu. En väldigt stor, fin park. Som tillhör vårt område, där vi bor. Ja. Allting från tennisbanor och så vidare. Väldigt rent, såklart, som alla säger. Självklart. Det har inte skräp någonstans. Och vi är egentligen ute och går för njutningens skull bara, kan man säga. Ja. Första gången. Stockshots. Ja. Och vi ska senare in till Tokyo Tower om vi hinner. Mm. Och sen så ska vi till Shibuya Crossing. Det är dagens plan. Så från det här lugna fina till kanske det absolut mest hektiska som finns i Japan. Mm. Så... Det kan bli en kul kontrast. Ja. Så häng med. Tjena. Vi ska gå i Shibuya Crossing nu. Där är mest folk i hela jävla korsnings-Japan här. Bara hänga på. Och nu blinkar det grönt. Och
Nu borde vi skynda oss. Det är snart över. Det är mycket folk. Idag också. Men här är nog inte så mycket folk som det kan vara ännu. Så vi får se om vi kommer tillbaka detta hållet när de slutar jobba. Om vi vågar. Här är mycket japaner. Det är ett ganska spejsat ställe. Rätt maxat. Ja, verkligen. Det här är ju centrum om man säger så. Ja. Det är liksom en egen stad. Mitt i allting. Ja. Och alla verkar vara här. Ja, alla japaner känner jag. Shout out till Juni. Man kan i alla fall lugnt säga att det är helt tvärtom från våran parkvistelse. Jag vet inte, Juni. Vi har haft en park idag. Ja, det har vi. Det är fest på gatan. Ja, det är. Vi har precis ätit här. Wendy's, that's the first. Det är ganska stark volym på gatumusik. Nu är det trevligt. Ja. Vi är nu i Soseji tempel är vi på väg till. Ja. Och det här är ingången till tempelgången. Det är en väldigt stor kinesisk luftballong. Ja, det är. Ja. Kinesisk luftballong, kom jag ut och sa det. Så det är rökförbud under, för då svär man iväg. Kulten. Så jag tänkte ta en bild på Tom, han står som hände där. Hon stod med händerna i luften så att Tom också får känna det att vara en riktig kines. Sen är här borta, om man tittar upp, det kan du se sen klippa in. Det är en väldigt fin allé som är smockad med matstånd och lite sånt. Och längst upp så är templet som vi ska besöka. Längst dit, menar du? Ja. Cool. Men om ni tittar runt så detta är verkligen ett blandat nöjesdistrikt. Och såklart väldigt poppis med turister. Det ligger ändå på ett lite otippat ställe om du frågar mig. Ja, det ligger ju lite... Det är Norrmark här bara, eller? Det är nog mitt i stan. Ja. Det är sånt här grejer som man tänker ska ligga på landet. Ja. Nu ska jag ta en bild på dig. Ja, okej. Du lägger alltid ut arbete till utlänningar, eller? Ja. De är ju här för att jobba. Det var en snäll japan som tog bilden på oss. Jag är inte säker på att du är japan, det kan vara kineser. Okej, okay, det var det rasist du sagt om mig. Nej. Nej, varför det skulle kineserna vilja hit? Förresten? Det tycker jag inte. Men det här är ganska häftigt. Okej. Okay. Jag måste lära mig det. Tjena Tom. God dag. Vad gör du? Jo, jag ska nu dra en omikuji. Ja. Jag ska se om min dröm kan bli sann. Du står på mina pengar, 10 kronor. Ja. Svenska riksdaler. Så bra. Sen så ska man skaka den här boxen då. Om jag har fattat det rätt. Det finns en pinne här. Där har vi min pinne. Och på den här pinnen så har man ett tecken. Det har jag väldigt torsamt precis här bredvid mig. Det var ju väldigt... Det hade du tur. Det var inte alls för filmens skull. Ska jag öppna här då? Ska jag ta en sån här? Om jag bara kan greppa dem med mina fingrar. Så. Och så ska jag läsa detta då. Ja, läs på det. Du kan läsa högt. Ja, det står klart och tydligt att du har ju allt som du behöver redan. Så det finns ingen idé. Nej, det står så här. The moon is covered by floating clouds. You will have difficulty making any plans. Do your best and ask for help for others. Then you will be able to catch good fortune. You don't have to worry. Open your eyes and look into the future.
Kom, öppna ögonen. Your wish will be granted. And a sick person will recover for a little while. The person you are waiting for will show up after a while. The lost will not be found. Building a new house and removal are both fortunate. Marriage and making a trip are both good. Så det här tipsen på vad jag ska göra, tror jag. Jag vet inte. Ja, ska du följa råden? Nej! Den här ska jag knyta och lämna här. Bara för att det ser snyggt ut på film. Så! Så ja, det tog inte mer än 7-8 timmar. Det var en väldigt lätt och underbrunnen upplevelse. Det förstår jag. Jag hänger min rum. Härligt. Hopp. Gå till templet. Underkroppsfenar bara ordentligt nu, framfen. Det var ganska stor.